mat, dryck, grönsaker, frukt. Dryck, vatten, mjölk, läsk, juice, öl, vin, kaffe, te, mat, ris, kyckling, nötkött, fisk, fläskkött, korv, makaroner, pasta, bönor, bröd, ost, ägg, smör, frukt, melon, jordgubbar, banan, apelsin, citron, persika, päron, äpple, vindruvor, grönsaker, sallad, tomat, gurka, morot, potatis, lök, vitlök, paprika, aubergine. 2 verb. Äta, äter, åt. Jag åt melon igår. Jag äter potatis idag. Jag ska äta ris imorgon. Dricka. Dricker. Drack. Jag drack te igår. Jag dricker vatten idag. Jag ska dricka öl imorgon.